Hallå hörni, hoppas allting är fint med er. Med mig är sjukt bra. Det är sjukt bra med mig, men det är inte så bra med min plånbok alltså. Det är inte så bra med min plånbok. Jag har som ni ser gått och blivit helt hooked på Lego alltså. Jag tror inte jag skulle säga det vid 25 års ålder alltså. För jag vet inte, jag byggde Lego när jag var liten. Alltså så här, mina brorsor hade Lego, typ det låg en stor så här kasse. Så att typ ibland tog vi fram det, satt och byggde det. Jag tyckte det var asnice. Jag hade typ ett Star Wars-skepp som jag byggde ihop med så här instruktioner när jag var liten. Men det var det liksom, det var det. Och sen så har jag lämnat det. Nu har jag, vid 25 års ålder alltså, hittat tillbaks. All right? Jag har hittat tillbaks och blivit helt... Alltså helt fast i det. Det är så kul. Jag vet inte, det är verkligen. Alltså don't be judgy. Det är sjukt kul, är det? Så att jag har samlat ihop en liten... Jag säger liten alltså. Men sen när jag kollar runt här så inser jag att det är gigantisk. En gigantisk samling. Och mer är på väg alltså från alla hörn och kanter. Mycket av de här Lego-grejerna är väldigt svåra att få tag på. Så att jag har beställt hem från så konstiga sidor. Jag har budat på Tradera. Men jag håller på att få tag på en hel del av de här Speed Champions-bilarna. Och det är typ det jag samlar på. Jag har börjat samla på de här Speed Champions som är... Alltså såhär, jag har alltid känt till dem. De har funnits i Forza har de gjort. Vi satt ju och spelade med någon sån här Lego Speed Champions uppdatering för typ, jag vet inte, 3 år sedan. Jag tror det var 2019 när den släpptes. Men jag tänkte aldrig på att såhär, köpa en sån i verkligheten, utan vi körde dem bara i Forza. Men de har blivit jättestora på senaste. Och de finns överallt. Alltså oavsett ifall du är på en Ica eller ifall du är på typ en sån här Calvin Klein butik. De kommer ju ha en liten sån här Lego Speed Champions bil där. Jag vet inte, det har blivit fett stort. Så att jag har gått och blivit riktigt så här, riktigt hooked på det här. Och jag hoppas att ni vill haka på lite på det här. För jag vet inte, jag tycker det är fett kul med de här. Jag har byggt typ 2 bilar än så länge, 3 bilar. Så att jag är inte värsta experten på det. Men jag tycker det är fett kul. Och jag hoppas att ni så här, tycker om, typ det jag tycker är kul tycker ni om. Förhoppningsvis är det så. Så att ni får hjälpa en broder här och droppa en like på min Lego-video. Min första Lego-video. Det kommer mer ska ni veta, det kommer mer alltså. Jag ska visa er. Jag vet inte hur mycket ni ser alltså, med tanke på hur stor den här kartongen är, men ja, jag tror ni ser lite, den är gigantisk alltså. Den här, Lego skickade hem den Ferrari-kartongen för någon vecka sedan. Så jag tänker att vi ska bygga ihop den i framtida video. Så att det kommer bli lite Lego-videos här på kanalen, vilket är fett kul. Men idag är fokus på de här Speed Champions-bilarna. Och om ni inte har någon koll på dem, ingen fara. Jag har gått och blivit expert alltså. Jag har kollat på så många videos med typ så här 45-åriga män som bara sitter i en källare fylld av Lego. Och bara snackar om typ varför de här är bra att investera i och varför man ska köpa de här och vilka som är bäst. Så att jag har dunderkoll, okej? Okay? Och det där kommer vara jag om några år, så att det är bara, ge mig 20 år och jag är där liksom. Men som jag fattar, det finns 4 stycken olika. Dels har vi de här första. Det här är de första som kom, som är typ såhär, de 2015 till 2020 tror jag att de här fanns. Och de är som ni ser lite mindre. De är 20% mindre än de som är aktiva nu. Så att det är mycket mindre kartonger, de är 2 block mindre. Alltså såhär, de här är 8 breda, de gamla är 6 block breda. Så att... När de här nya släpptes, det är de som har blivit fett populära och jätte så här, eftertraktade. Så att folk gillar de här nya, de här finns överallt. De här gamla har ju gått upp i pris och de går inte att få tag på längre. De är skitsvåra att hitta och alltså de sticker i pris. Alltså vissa kostar flera tusen. Så att alla de här små rackarna ni ser, jag vet inte. Jag är nyfiken, jag tänker att vi ska bygga ihop en av de här idag. Men det är i alla fall de 2 som finns. Och sen så har de såna här, jag har aldrig sett dem förut men... Vi får se, det är så här, de är typ i små plastpåsar. Alltså jag antar att de här är typ för 4-åringar. Så att jag har inga förväntningar på de här, men... Jag vet inte, jag köpte 3 stycken sådana så kan vi... Jag kan ta en för lager så kan vi kolla ifall de är nice liksom. Jag har som sagt inga förväntningar dock. Och sen så har vi de här alltså, som är... Det är double packs. Det här är den 4:e sorten så att säga. Och då är det liksom 2 bilar i en. Och vissa är helt sjuka. Den här! Alltså det är liksom Petronas F1 edition. Så att vi har Formel 1-bilen och sen så har vi AMG One, vilket är... Det är helt sjuka bilar, ni vet. Och jag tror grejen för mig med det här Legot är att så här, jag tror inte jag hade brytt mig om det var liksom så här Lego Harry Potter. Jag vet inte, jag är inte så insatt i det. Jag, alltså så här, jag är här för bilarna, okej? Okay, det är det jag gillar. Jag gillar biltemat. Ni vet ju, jag har ju 3 bilar i verkligheten, så att jag är bilfantast. Jag ger snack om den saken, liksom. Så jag tror att det är det jag gillar. Jag tänker så här, vi börjar bygga ihop...
Vi börjar bygga upp den här, en liten Lamborghini alltså. En Huracan Super Trofeo Evo. Och jag har som sagt, jag har ju budat hem så att jag har massa fler sådana Speed Champions bilar på väg. Vissa av dem har verkligen så här gått upp i pris helt sjukt mycket. Så att, alltså de vissa är jättesvåra att få tag på. Okej, vi har klistermärken här. Vi har, gud det känns som så här, ni vet man typ köpte Happy Meal när man var liten. Det är lite den viben. Vi har instruktioner här alltså som är, okej det är 13 instruktioner. Oj, det var Forza Horizon-logga där. Okej, det ser inte jättekomplicerat ut det här, alltså. låt oss se, vi ska börja med den här racken. Alltså, det är väldigt små delar det här, då. Men det är liksom, det är gummidäck. De har en liten ratt här någonstans. Okej. Okay. Alltså, det ser legit ut, gör det. Väldigt litet format dock. Alltså, för mig, allt det här, det började i somras. Jag och Gabby var, vi var i Karlstad ju, och så var vi på Åhléns. Och, alltså typ så här, vi hade varit en halvtimme. Jag hade gått förbi liksom så här, typ alla olika avdelar som jag tyckte var intressanta. Och så fanns en sån här rulltrappa ner, så jag bara, oh, spännande, vi kör den. Jag kom in direkt till Lego-avdelningen, alltså. Och där så hittade jag, vart är den här då? Jag hittade min första, alltså, den här rackaren. Den kostade 250 spänn. Jag och Gabby låg i sängen på kvällen och typ byggde ihop den. Och jag bara, det här är de bästa pengarna jag någonsin har spenderat, kände jag då. Alltså det var liksom magiskt. Det var så fett. Jag vet inte, det var så prisvärt. Det var så här, det var kul att bygga ihop den. Det är liksom, is that super? Det är ändå en nice bil. Och så var det bara så här, det var lätt. Det var så här, vi låg i sängen och bara chillade och byggde ihop den, typ lyssnade på musik och det var så här nice. Så att sen efter det, alltså det var ju farligt. Jag blev ju hooked direkt, ni vet. Det var liksom, det var kört efter det. Så att nu sitter man ju här liksom och har köpt så många olika. Och som sagt, alltså de äldre är jättesvåra att få tag på. Så jag försöker skaffa dem, jag försöker leta liksom på Tradera. Jag försöker kolla på olika så här hemsidor där man kan tänka hitta dem. För de kommer bara bli ännu svårare att få tag på. Och jag tror den här Speed Champions-grejen kommer växa. Jag tror absolut den här får stanna, för de är nice. De är jätteprisvärda. Det är nice man kan få tag på vad som helst. Och så här, en 5-åring eller en 25 eller en 50-åring kan bygga det och ha kul. Alltså de är genuint roliga liksom. Så att jag tror på dem faktiskt. En sak jag hatar dock, alltså, och eller jag tror jag hatar för att jag är dålig på det. Det är att sätta fast klistermärken. Alltså det, jag är sämst på det. Jag vet inte varför. Jag har ingen teknik liksom. Jag lyckades få tag. Jag blev rätt så rakt i alla fall, men ja, det är inte toppen alltså. När man var liten, när jag byggde Lego, då var det inte terapi. Då var det bara så här: har någon sett en röd med 4 brickor bred? Jag behöver den för mitt rymdskepp. Alltså så här, nu är det liksom, nu sitter jag bara och följer instruktioner och typ antingen så här, sitter och lyssnar på musik eller sitter och bara chillar. Det är väldigt terapiliknande. Jag tror jag är klar. Jag ska inte ljuga, den här var över förväntan. Först var jag så här, ah, men den är för liten liksom. Men I don't know, det är en bra, alltså den är väldigt liten. Men så här, nu är ingen logo på den någonting, så ska jag på mig till klistern. Nej, den är pytteliten, ni ser ju. Den är otroligt liten, men I don't know. Alltså, helt okej. Okay. Jag vet inte ifall ni kan se loggorna och klistermärkena framme. Det blev helt okej, okay, alltså. Det funkar. Den här, den var över förväntan. Jag hade inte köpt den till mig själv, utan jag hade typ så här, hade jag haft en lillebror. Alltså, den är perfekt som så här, första Lego, men det är väl för de mindre liksom. Jag tänker nästa bil vi bygger, jag ser ut på Königsvägen. Ja, den här finns ju i butik överallt. Den här kostar typ 200 spänn i dagsläget. Alltså jag tror den här kommer gå upp i värde i framtiden, garanterat liksom. Det är en Königsvägen, alltså, det är asnice när jag inte går att få tag på den längre. Så att så här, typ Ica kostar säkert 250 spänn. Är ni på typ så här Eko eller typ så här Ullared, då kanske den ligger på så här 200. Så att där någonstans. Och har ni jättetur så kan ni hitta den för 180 ifall ni går in på så här prisjakt eller något liksom. Så att den här ska vi bygga ihop. Jag vet inte, den ser fet ut. Det är ändå en König. Det är Sveriges stolthet liksom. Det är det här och Ikea, ni vet. Och som sagt också, jag har byggt ihop en, hur många bilar jag byggt ihop? Kanske, det är 4-5 bilar jag byggt ihop. Ni ska få se dem sen alltså. Det är typ Supran här jag byggt ihop. Det här packet har jag och Gabby byggt ihop. Så att ni får se det sen. Jag ska öppna Königsegeln här. Gud. Så där. Okej.
Låt oss, alltså de är så nice. Och så här, som investeringsgrej också, ifall ni inte är så inne i Legot men så här, vill ha någonting roligt att titta på. Alltså, helt ärligt, det är katastrof med allting. Alltså det är inget kul att investera i dagsläget. Men Lego, alltså kolla på Lego-priserna på såna här, ja men de här kitten liksom. Alltså de går upp i raketfart, de blir, det är så sjukt hur mycket de går upp i värde. Och så här, det är Lego ni vet. Och folk har ju snackat om det typ så här i 10 år. Bara, men det har varit bättre investering att köpa Lego än att köpa guld. Men allt handlar också om hur man förvarar. Du kan inte bara bygga ihop det, slänga iväg kartongen och liksom låta det stå och ruttna i damm. Och bara, ah, köp det för 5000. Det är ingen som kommer vilja ha det. Utan allt handlar om vilken kvalitet och sånt. Okej, vi har två påsar här då. Jag ser jättemycket blå och gula delar här i. Jag undrar vad för Sverigeflaggorna och sånt. Här är vita delar. Man ser alla vita Jesko-delarna. Alltså Jesko måste ändå vara en av de fetare kaningsäggsen som finns. Jag gillar ju one-to-one och ageran och dem liksom och regeran. Okej. Okay. Är det någon kaningsägg som inte är fet? Åh gud. Många sidor på den här då. Okej, okay. Låt oss... Vi börjar alltså. Jag ska sätta igång lite musik, koka lite te, ha lite chill. Bara bygga Lego, ni vet. Ha det allmänt gött, liksom. Okej, glöm det jag sa om allmänt gött. Vi har hur mycket stickers och klistermärken som helst som ska på. Så att det suger. Vi börjar med påse 1 här. Jag vet inte hur mycket ni gör när jag sitter och skramlar så här, men... Ut med alla delar. Alltså, det här är så nice. Jag är jättekul där. Jag vet inte, det är bara... Det är rent terapi, alltså. Det är verkligen terapi deluxe. Här har jag vår kröningsäggubbe, alltså. Jag vet inte ifall det är det Christian eller? I don't know. Ni får avgöra själva. Vi har vår lilla dude här i alla fall. Jag vet att det finns en som jag köpt i... jag köpte den här Fast and Furious Charger, en Dom's Charger. Då får man ju med, Vin Diesel är ju den här gubben. Man har ju Dominic Toretto då liksom. Så det ska bli kul att bygga ihop den sen. Vi får se. Alltså jag tänker att det vi gör den här videon, right? Vi bygger ihop den här, vi bygger ihop den gamla. Och sen så ska ni få se de andra rackarna jag har alltså. Okej, förlåt. Det här är, alltså det här är så nice. Det jag gillar med Lego också, att det är genomtänkt, det är proffsigt och det är välgjort. Litet exempel på det. Det här är första gången jag har varit med om det här i ett sånt där Lego speedbygge. Alltså. Nu har jag som sagt jag bara byggt så här 5 stycken typ, men kolla. Jag har gjort lite Sverigeflagga. Alltså. Jag vet inte om ni ser. Ser ni vad nice? I kaningsäggen längst ner på liksom sida 8, eller vad vi är, steg 8, har vi en liten Sverigeflagga som är gömd. Alltså. Det där, jag tror inte man kommer se den. Vart har vi kartongen? Jag tänkte ta bort den. Jag tror inte man kommer se den sen när bilen är byggd. Men så här, de som har byggt den, de vet. Fattar du vad jag menar? Det där är nice detalj. Alltså. Det där är jättenice detalj. Oh my lord. Jag vet inte om ni ser här. Här en vindtunnel alltså. Så vi ska in med... Det är roof scoop som ska på, eller? Eller är det motorn? Vad är det för något? Jag vet inte. Den sitter i avgas... Det är avgasröret, eller? Va? Det är avgasröret, tror jag. Jesus Christ, det är gigantiskt. Jag trodde det var något så här, alltså roof scoop för att det är så stort, men nepp. Det ska på här bak så att det är avgasrör. Alltså det är så kul att bygga ihop en, alltså ifall man är bilintresserad. De här är roliga, helt ärligt. Och där, 200 spänn. Det är liksom, det är några utekaffe om man är hemma. Det här är skitkul, jag älskar de här. Uff, okej. Okay. Jag är på sista steget på första halvan av bilen. Så att alla de här bilarna kommer liksom i så här två påsar. Så att första påsen är... det har alltid varit akterna. Så du har alltid haft liksom bakdelen av bilen. Och sen andra påsen är fronten. Så att... Alltså, än så länge det jag byggt. Helt ärligt. Det här är den bästa jag har byggt alltså. Den är jättelätt att bygga. Den är superlätt att bygga, verkligen. Jag byggde en Ford GT, den var så jobbig. Den här, alltså vem som helst hade kunnat bygga den här, men den är så här välbyggd. Den är bara, det är nice delar, det sitter, ja det blev som jag tänkte. Det går inte att se Sverigeflaggan längre, den sitter liksom här inne någonstans under avgasröret. Man gillar det här. Nu är det dags för påse nummer 2. Nice, jag ser cockpiten här, eller vindrutan. På det här kanske det kallas för cockpit med tanke på värsta jetplanet. Vi har däck här och vi har hjulhus och allt annat vi behöver alltså för fronten.
Nej, av de bilar jag byggt hittills, det här är hands down den bästa. Den här är, alltså den är så nice. Det är så här, dels för att den är svensk, man gillar Koenigsegg. Det är första hypercaren jag bygger, men så här, den är, alltså den har varit så rolig att bygga. Vi är typ på sista steget nu, jag vet att bilen ser helt ofärdig ut, men det går snabbt här. Alltså så här, den har varit jättesatisfying att bygga, jätteenkel. Det har inte varit några steg som varit fundersamma eller weird liksom, utan det har bara varit så här straightforward. Jag gillar små detaljerna, de här hemliga sakerna. Låt oss se där, den biten. Och sen ska den här klickas i sådär va? Okej. Okay. Men den har bara varit så här, den har bara varit nice på alla sätt och vis. Och så värd 200 spänn. Det här är absolut en av mina favoriter. Den var, den är nice alltså. Den är sjukt snygg också. Ni ser, den är färdig. Brutala avgasröret där bak. Vi har lite svärd detaljer här under. Enda som är synd, alltså, den borde haft Christian som chaufför, nu fick jag bara någon random, det ser ut som Ed Sheeran alltså. Okej, då är vi klara med den här. Så att de här hittar ni i butik överallt. Något ni inte hittar i butik överallt som sagt är dock de här äldre. De från 2020 och innan. Så att det här är någon 2019, 2018 någonting. Jag tänker vi bygger upp den här. Det finns en Mustang här som är, dels har vi en Mustang och så har vi en F40. Just det, vänta, jag ska hämta den. Jag har köpt en sån här också. Den här rackaren. Mitt första, jag ska ställa undan så ni ser. Mitt första Tradera-köp med Lego alltså. Jag hoppas den kom fram bra, jag har inte tjuvkikat den. Mer tidningspapper, my god. Okej. Okay. Det var i alla fall en, jag köpte en äldre Ferrari. Den kostade 740 spänn tror jag att den gick på. Så att alltså, de är dyra. Och tänk att den här kostade 200 spänn för några år sedan. Och nu ligger den uppe på 740 som jag tvungen att köpa hem den för. Men de finns inte att få tag på. Det går inte att få tag på dem på ett annat sätt. Så att, som sagt, de går upp i pris snabbt. Väldigt, väldigt snabbt. Det verkar i alla fall som säljarna varit gulliga. Packat det bra. Alltså. Ja, kolla, det är bubbelplast och allting. Alltså, sen kartongen hade mycket som helst i. Låt oss... Åh, vad nice! Ni får se den före. Ni ser, det är Laferrari alltså. Den här... Som sagt, 740 spänn för den här. Kartongen är, han sa att kartongen var, den var typ 90% i ett skick. Ja, den har någon liten reva där, men det är inget farligt, alltså det är inget som man tänker på. LaFerrari official product och så en Ferrari-stämpel med så holografiskt här bak. Den är liksom så här Ferrari-stämplad official product. Det där är nice alltså. Vi bygger upp Mustangen. Vart var den? Här borta. Och som sagt, jag vet inte om de här är nice. Det här är de äldre versionerna, så att den är mindre kommer den vara. Men vi får se alltså, vi får se. Försöker öppna så försiktigt jag kan så vi inte förstör hela boxen. Okej, låt oss... Alright, okej. Stora bitar. Mycket större bitar ska jag säga. Och sen här... Oj, vad liten! Här har vi basplattan. Oh my god, den kanske är jätteliten de här alltså. Och så har vi klistermärken här. Och sen här instruktionsbok. Okej. Vi får se. Jag tror att storleken kommer vara lite sär alltså. Alltså det första jag märker nu när den är så liten är att den är så mycket enklare att bygga, men den känns för liten. Den är liksom nu är den sin maxbredd och det är så här, den är liten. Den ska vara det känns som de nya är mer samlarsaker och de här känns mer som typ leksaker. Det var typ det första jag skulle säga nu i alla fall. Alltså det är totalt kaos här i bordet efter man har byggt upp tre bilar. Men det har varit så nice. Det är en grej man måste göra i de här gamla har jag märkt. De har slutat med det för de nya, man behöver inte sätta på fälgarna så här. För det var rätt jobbigt alltså. Men den är byggd på samma sätt, man känner igen allting. Det enda jag tycker är bara att de är lätta, den är lättare att bygga. Och sen så, den är för liten alltså. Än så länge så den är inte klar, men den är bara för liten. Den ser ut som en leksak alltså. Den känns inte så premium. Så att alla de här sakerna har de ju... gud. Kom igen. Det här är ju skitjobbigt. Det här behöver man inte göra på de nya. Sätta på hjulen på fälgarna, sådär. En kvar. Men alla de här sakerna, de har de fixat till de nya versionerna liksom, så att det är nice. Nej men alltså, är man bilintresserad, man kommer gilla de här. Så att de är verkligen jättenice. Jag önskar jag hade hittat dem tidigare, för dels hade man tjänat fett med pengar på det, att köpa dem när de var billiga. Men man hade också haft en nice samling liksom. Jag har ju börjat samla nu vet jag, så man är lite efter, men för mig går det bra. Okej, vi är klara. Alltså den är för liten. Den är för liten, det är den. Jag ska flytta kameran så ni får en bättre bild, men ja. För den är inte, det är just bredden. De är lika långa. Och de är exakt lika långa, så att det är samma hjulbas. Det är bara att de är smalare.
Så att det är bredden gör sån sjuk skillnad, för den känns inte lika premium alltså. Den känns verkligen som en leksak, men den här känns så här, den är prisvärd, så man känner den känns nice. Okej, okay, jag ska ställa fram alla som jag byggt än så länge, så ni får se dem. Här ser ni kaosbordet alltså. Men här är hela samlingen. Så att här då, Supran, första som jag köpte. Fantastisk, så värd pengarna. Andra som jag köpt var med Gabby. Det var de här två, köpte de ner i Malmö. Ni kommer se det snart i en video. Corvette kit, en gammal, en ny. Det är jag som satt upp på klistermärken på den här. Jag skäms, alltså jag tabbade mig hårt. Jag är sämst på klistermärken. Jag blev lite bättre idag. Och sen den här som Gabby byggde, ni ser, den är så här, den är perfekt, felfri liksom. Så att de här asfeta. Och sen den här byggde Gabby också. Vi köpte ett till kit och hon byggde den här. Hon sa att det var typ den bästa hon hade byggt. Och jag håller med, den är nice, den är så annorlunda, den är fett schysst. Och jag byggde på den här, alltså, den var lite knepig alltså. Jag skulle säga att det är den jobbigaste jag byggt, för den var så här konstig. Men fett snygg, en av de snyggare. Och sen här har vi Mustangen som byggdes nu precis. Och ni ser, alltså den ser ut som en liten så här lillebrorsa. Den ser inte premium ut alltså. Den känns inte premium heller. Men den är fett snygg och den var kul att bygga. Så att det är bara storleken som är problemet. Och sen på tal om storlek här har vi de här liksom. Alltså de är nice, men de känns för McDonald's Happy Meal. De kostar typ 70 spänn tror jag att de kostar. Så att, jag vet inte. Jag kan inte riktigt rekommendera dem tyvärr. Men den här Königseggen, alltså den är så, wow vad nice den var. Den var verkligen 10 av 10. De hade inte kunnat göra något bättre liksom. Och som ni ser på bordet, vi har så mycket fler att bygga ihop. Och sen också där har vi stora förarning sen som vi ska ge oss på. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollat. Ni får gärna ta och droppa en like på den här videon. Och med fler Lego-videos på G alltså. Bara så kul lite sidospår på kanalen som vi kan köra. Tills nästa gång, ta hand om er. Ha det jättebra. Tja då.